Hör du med, vart är vi någonstans? Isabel! Och vid cykelbanan. Vart är vi? Cykelbanan. Pump track. Och jäklar, kolla den här banan. Holy shit. Kolla in den här. Ser du mig? Ja. Här gäller det verkligen att man styr. Eller hur? Wow. Ett varv till, kom igen. Snyggt. Är det Harry Potter? Jag spelar Pokémon. Hur går det då? Vad vanligt. Hinner du då? Jag måste ankorna. Vilka ankor då? Jag filmar. Nu kör jag. Bra hopp. Nu kör jag. Det är längre. Nu hoppar jag här. Nu hoppar jag härifrån. Långt eller? Imorgon ska vi paddla. Titta här nu. Titta här nu. Okej. Akta. Nej. Jo. Helt. Oj. De är nog för hala kanske, eftersom det har regnat. Ja, de är jättehala. Ja. Oj, snyggt, nu löser du det. Du får nästan ta två steg på varje. Oj, du får ta två steg på varje. Oh! Oj, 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 oj. Det ser jättebra ut. Mycket fart nu. Bra! Mycket fart. Snyggt! Woho! Nej, lurade mig. Jag trodde du skulle cykla en gång till. Jättebra! Pappa ska gå balansgång här. Ska vi se en gång. Kan du testa först eller? Lägg cykeln här, kan du testa? Kommer inte du längre så kommer inte jag längre, kan jag säga. Det går.
Oj, vad smutsig det blev. Bra! Jag får testa. Är det säkert, Nina? Håll så då. Fem steg. Det var svårt. Försiktigt, håll i dig. Det gick inte undan du. När hade du de gummistövlarna? Ja, nu får vi se då. Hela vägen till toppen. Nu ska jag klättra till puppan. Kan du klättra till puppan? Till din lilla bot? Mm-hmm. Är det svarta är det där eller? Är du grym? Du är också grym, Maja. Ja, man får tänka på hur man ska sätta sina händer och fötter och armar. Håll i dig nu ordentligt. Oj, försiktigt! Nu är du puppan, jag ser det. Hej! Galning, håll i dig nu. Du är jättehögt upp. Vad sa du? Ser du hela vägen hem eller? Då ska jag övergunga i denna gungan. Och så hoppar vi i. Jag sitter där, så sitter jag. Jag är inte med huvudet för långt ut. Är du med nu? Och nu är det borta. Och där strålar solen. Och där är pappa. Nu snurrar. Och där snurrar. Här snurrar vi. I gungan. Och finns det en Ta fort på autohög. Ja, jag kan inte mycket. Oh my god. Oh my god. Är det läskigt eller? Nej. Jag vill inte. Och där står pappa. Oh. Are you the guy? Gunga, the gunga, the gunga.
Och där är hoppstudsmatt. Men vad vill du ha? Hej då! Kämpa, det är bra. Du är jätteduktig, du är snart där. Du är snart där, kom igen. Lite till, lite till, lite till. Lite till, där. Bra. Gick det bra? Du knäpp loss en. Och så knäpp en, nej, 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 en. Du når. Bra. Jättebra, eller vad? Bra jobbat! Jag ska åka en jättelång linbana. Över det här. Ända dit bort. Ska vi köra då? Vad ska vi göra nu? Hur många år måste man vara här då? 10. Vad står det på den? Ja, hur gammal är du då? Hur ska det här gå då? Bra. Sköt dig då? Ja. Okej. Så, nu ska vi åka hem alldeles strax. Lilla syster är ledsen. Äter godis. Ja, men du, vad tycker du om Isaberg? Har du haft kul? Jag äter godis. Oliver, vad tycker du? Tummen upp. Pappan och mormor, vad tycker ni? Tummen upp. Tummen upp, tummen upp, tummen upp. Spiderman.